Björn, är det verklighet? Vinkokta musslor vann gastronomiska matverk 2013. Ja, det är ju en framtidsprodukt med en lång historia i och för sig. Hur ser den historien ut? Ja, det börjar väl på de urgrävningarna i köken, modingar, vad heter de? Köken, urgrävningar från stenåldern, tänker jag närmast på då. Och ja, vi har ju tagit en skalen, agnen, och gjort en maträtt av det. Som fungerar väldigt väl i hela världen, utom i Bohuslän kanske. Där har vi den till agn då. Men det blir ändring på det nu, hoppas vi. Men det är ju fantastiskt. Ni är alltså vinnare utav 21 landskap har tävlat. Ni blev, först gick ni igenom Bohuslän och sen har ni blivit riksvinnare. Alltså kronjuvelen står högst upp. Var det något du förväntade dig? Nej, vi är överraskade naturligtvis. För det är ju bara fina matverk som vi har tävlat emot. Så det är väl, känns nästan som vinna på lotteri. Och vinna på lotteri är också en härlig känsla. Men ni har ju faktiskt inte gjort det, utan ni har ju skapat en fantastiskt bra produkt. Vad tror du om framtiden för din produkt? Ja, den tror vi mycket på. Det är absolut framtiden för den. Vad har den för fördelar? Vad är det som gör att den skulle, kan lyckas på marknaden? Ja, den ligger rätt i miljön, rätt i tiden. Också lite trenden och snabb matlagning. Man har genom den här metoden tar man vara på alla smakämnen utan tillsatser av något slag som kan krångla till det. Vi tar bort rädslan för musslor. Alltså många är ju väldigt försiktiga och tror att det är farligt om de inte öppnar sig eller så vidare. Och det är en säker produkt som vi tar fram här. Kommer du få den? Blir ni vederbörligt hyllade nu i Bohuslän när ni kommer hem med en riksvinnare? Ja, vi hoppas ju det. Det är inte säkert. De kanske inte riktigt börjar käka musslor på en gång. Ja, men alltså, jag har ju provat din produkt. Den är ju fantastiskt god. Och sen är det ju att ni gör musslorna mer, väldigt tillgänglig med att den är färdiglagad. Och igår fick vi under middagen två serveringar. Först en liten soppa gjort på buljongen och sen musslorna själva. Det visar ju på potentialen, kan man väl säga. Ja, buljongen får vi ju på köpet. Vi måste ha så mycket buljong i den för att få processen att fungera. Så vi satsar även på att det ska vara en framgång i den. Kan äta den som soppa eller använda den som buljong i någon senare maträtt. Ja, det ska bli väldigt spännande att följa världens första matverksvinnare. Följa vägen ut på marknaden. Det ska bli väldigt kul. Så att lycka till och än en gång grattis. Tack så mycket.